I kväll tog Rögle BK en efterlängtad seger borta mot Växjö i Alvesta. Det blev 4-0 totalt. Målen gjordes av Marco Kasper gånger 2 och Daniel Saar samt Mikael Kappler som gjorde sitt första mål i Rögle-tröjan. Efteråt pratade vi med just Marco Kasper och Kalle Klang som spikade igen där bak. Marco Kasper, ni vinner med 4-0 borta mot Växjö. Hur går tankarna så här direkt efter? Ja, det är såklart viktigt att få första vinsten här den här första säsongen och det är bra för laget. Det är en winning mentality vi försöker ha i laget och tycker det har gått bra den här matchen idag. Du var inte med förra matchen, nu kommer tillbaks och gör 2 mål. Vad du säger om din egen insats? Ja, men det är såklart skönt att göra 2 mål också och hjälpa laget att vinna. Och jag tycker hela laget har gjort bra insats. Kalle mål, alla de som kom från junior-VM och vi börjar verkligen hitta kemi i kedjan och hela laget och det hjälper såklart. Det känns utifrån som att ni alla på isen höjer ganska många snäpp från HV-matchen även om du inte var med där. Vad tycker du, du gör samma grej? Ja, jag tycker också det. Jag tycker vi spelar, håller spelet lite enklare, flyttar pucken snabbare och går in hårdare framför mål, går in hårdare i närkampen, vinner närkamperna och det hjälper laget att vi verkligen tävlar och tävlar jättehårt för att vinna matchen. Nu är det CHL nästa vecka, tävlingsmatcher för första gången den här säsongen. Är det extra viktigt att få en seger med sig här idag? Ja, det är klart att det är alltid viktigt att säga. Jag tror det, som jag sagt, det är en winning mentality vi försöker bygga här i laget och vi ska försöka ta med oss det till CHL-matchen. Ja, men väldigt skönt att vi kunde få en vinst och framförallt och göra 4 framåt och ingenting bakåt. Så att, tycker jag skapar lite självförtroende för gruppen, så det var väldigt skönt. Ja, din egen insats. Man får ju säga att du spikar igen där bak. Vad säger du om din egen insats? Nej, men den var bra. Jag fick väldigt bra hjälp av hela laget egentligen. Men framförallt backsidan tycker vi spelar väldigt, väldigt resolut, väldigt enkelt och tar bort dem. Så jag ser de flesta puckarna så det gör ju mitt jobb betydligt enklare. Och sen så har vi ett väldigt bra boxspel också. Dina lagkamrater har ju pratat mycket om att ni senaste matcherna har ni förlorat. Har ni inte tävlat tillräckligt mycket? Tycker ni att ni tävlar mycket mer än Växjö idag? Att det är det som är skillnaden? Ja, men tycker framförallt att vi tävlar mycket mer än vad vi gjorde de senaste matcherna. Nu har inte jag varit med, men jag har sett matcherna så att känns som att vi tävlar betydligt bättre idag. Vi var lite hårda i närkamperna och vi kom framförallt ut med pucken, de flesta 50-50 puckarna. Så det tycker jag var en väldigt stor nyckel idag. Även om det bara är träningsmatch, hur mycket gör det för självförtroendet att hålla nollan som målvakt? Nej, men det är alltid skönt. Det händer inte allt för ofta. Så det är bara skönt och jag tror det var bra för laget också att kunna bevisa att vi kan göra en bra match och i 60 minuter också och få med oss en nolla. Så det var skönt. Feeling is that tonight's game was the one we were looking for. The boys came ready to compete and played hard for each other and kept the game simple and something we can build on for the coming week. Ja, just ni har pratat mycket om att komma ut och tävla mer än det andra laget. Tycker du att just det ni gör ikväll? Yeah, I think we did that. Yeah, we could say we competed, I think, a little harder than Växjö at times. Thought we played pretty smart too. Of course you're going to make a lot of mistakes this time of year, but overall the guys were committed to being engaged tonight and it was a good 60 minutes. Nästa vecka väntar ju CHL på bortaplan, 2 tävlingsmatcher. Fick du de svaren du ville inför de matcherna? Well, I mean, this was important tonight to get our game going and these will be 2 challenging games coming up this week against opponents we haven't seen yet. I like to think if we can bring a lot of what we brought to the ice tonight, it'll serve us well. So we'll regroup and get ready to get on the road and go start this off the right way. Nu väntar några träningsdagar innan laget blir satt i Polen för CHL-premiär. Men mer om det nästa vecka. Det här var allt från Grönt och Vitt eftersnack med Anton Toft.